varje fredag träffas vi i kapten Bäckdals skafferi. Hur kul att se er, tycker Humle, och kul att vara med er, tycker Dumle. Tack vare kapten Bäckdals. Då är vi live från Old Course, Bosse. Ja. Filmar du lite och pratar lite här? Så då får du vända på bilden. Ja, hur gör jag då? Då får du ta där uppe. Där uppe? Ja. Så följer du med mig. Ja visst. Så. Detta är alltså Andreas, vad har gjort av min bag? Har du knutit skorna? Snart. Hej alla vänner. Nu ska banan ute krossas. Okej. Vem har bästa kameran? Best one. It's got to be the best picture, so the best camera. Yeah, I'll get to the best camera from it. Okay. So we can take mine. And what are you doing? I'm going to take a picture of the. You're live on Facebook now. I'm now smiling at this good-looking golfer in front of me, who's going to now come and join us for a picture at the first tee at the Old Course in St Andrews. So, but come down here, guys. Yeah, okay, do you want to get a club, a driver, sir? Oh yes, of course. No. Please come down here. The reason we come down here is. Ja, då är vi tillbaka live efter att vi blivit störda här med ett gruppfoto. Och först ut på Old Course är då Dr. Spoon. Meters okay with you? Yeah. Sure, meters. Are you one assessment box map is here there? Ja. Ja. Det är ju så att vi spelar i lag. Det är du och jag, Robban och Tobbe. Det är viktiga poäng. Så att man kan inte tänka för mycket på banan, utan det är skåren som gäller. Så att jag tänker att det känns ganska smalt här. Det är inte mer än 300 meter brett. Så gäller att hålla bollen någonstans i mitten. Vad som helst kan hända. Ja, absolut. Du kan bara ta därifrån och sen så ser vi ju golf och tält. Ja. 280 yards till vattnet vänster, 230 på höger sida. Så att jag kommer skicka ut den på vänster sida. Och det är du. Okej. Lycka till, spela med. Robban kanske behöver en pro och en caddy, eller vad säger vi? 70 meter vänster mellan två. Christ Andreas. Här är vi, tar vi alla chanser. Nu är det så. Ja, den är bra. Det är lite nervositet här ute. Johan junior. Och opeggat på ettan. Ingen tolva nu, Johan. Pappa betalar. Bra Johan! Och så sist, men definitivt inte minst, kommer Andreas. Och han vet att han måste slå längre än vad Johan gör hela tiden. Och det fick beröm av starten och Andreas är nöjd och där slutar vi sändningen. Ja, välkomna ikväll när vi...
en till. Ja. Fjärran. Ser ni man Stefan Johansson. Läget är tufft. Men är det någon som ska lösa det så är det han. Bra! Kommentar. Jag väckte någon inne på hotellet. Ja, men du är nog inte den första. Nej. Skotska säkerhetstänket är inte riktigt som hemma. Men jag ser till dem. Bananer i pyjamas, de står ju och står på.
Ja, då sänder vi live här igen. After ski ö. Bosse spontant. Det är bra att vara här idag. Det är nog golfupplevelsen i mitt liv än så länge. Det är mycket speciellt, inte som andra golfbanor. Ibland kan jag ju sagt att det var en konstig bana om vi hade varit någon annanstans. Men det är så att hjärtat bultar när man slår ut på ettan. Man får en viss extra upplevelse, ja. Och sen fantastiska människor, Torbjörn Torstensson, som tar hand om en överallt. Ja. Nej, men det ska man säga. Man känner sig privilegierad. Och man kan ju känna att de behöver inte skryta över sin bana, utan de kan bara vara trevliga, för de vet att man är inte med om något bättre någon annanstans. Nej. Och sen en liten parentes. Vi tre var ju med och segrade. Absolut. Och så även Robert, ska vi inte glömma. Nej, det känns ju bra. Det är inte det viktigaste. Men underordnat. Det är underordnat. Och Steffe är inte alltid besviken. Ja, absolut inte. Steffe var chanslös. Ja, han spelar bra, lille man. Tack, tack. Det blir handikapp, det var chanslös till inför nästa TVC. Ja, vi får ta det med handikappkommittén inom TVC. Vi löser det. Ja. Ja, bra, det är Jan, han har hamnat på det. Det är ett väldigt nöjt gäng som tar en öl innan dags för duschen. God måltid. Imorgon, vad väntar imorgon, Steffe? Imorgon väntar Karlsson-Kås. Hur många hål då? 36. I sol och blå himmel. Kan det bli bättre? Det kan det, men kanske inte på denna sida. Nej, tack för att ni tittade. Hej, hej. Yeah.